kan då datorer skapa någonting egentligen? Alltså de kan ju, de är bättre, vad har ni gjort tester till exempel på? De kan bli bättre idag, eller åtminstone lika bra som människor på att till exempel bedöma kvaliteten på en uppsats. Så att lärare, svenska lärare tycker det är jättejobbigt att sitta och läsa uppsatser. De kan skicka in det här i datorsystem idag, så kan datorerna göra uppsatsbedömningen lika bra som lärare gör. Dessutom blir det ju helt rättvist, det blir liksom lika. Så behöver inte diskutera om man sätter för höga betyg eller för låga betyg, för det är samma system som bedömer allting. Det brukar man kalla för att man klarar Turing-testet. Det vill säga att vi kan inte skilja en maskins förmåga att göra någonting från en människas förmåga att göra någonting. Och i alla fall i ett begränsat område då, så är datorer lika bra. Men kan de skapa någonting? Det är ju frågan. Den här artikeln dök upp för bara några veckor sedan i media. Där välkända publicister som Springer fick dra tillbaka 120 artiklar, vetenskapliga artiklar. För de visade sig vara bara fake och producerade av datorer. Men de ska säga, som skulle analysera de här artiklarna kunde uppenbarligen inte skilja dem från, ska säga, mänskligt producerade artiklar. Så de drev igenom systemet och blev publicerade. Ett exempel på att datorer kan skapa. Ett annat exempel på att datorer idag kan skapa. Den här lilla blogginlägget publicerades 11 minuter efter det att jordbävningen skedde i San Francisco-området. Den är helt genererad av en dator som då har med ett antal, ska säga, små signalsystem. Så om magnituden är över det här så ska du skriva den här texten med liksom, ska säga, plats, magnitud och lite annat. Och förmodligen låg personen i fråga som har sin byline under det här blogginlägget, han låg och sov. Den producerades automatiskt. Men det är inte bara blogginlägg som produceras automatiskt idag. Forbes, när du läser ekonomiska småartiklar i Forbes, så är sannolikheten väldigt stor att det är narrativ som har producerat de här. Det vill säga att det är datorprogram som har skrivit dem. Och när man gjort så här Turing-test idag på artiklar skrivna av fotbollsjournalister, eller referat skrivna av fotbollsjournalister och av datorer, så är datorerna ibland överlägsna fotbollsjournalisterna.